Polynom, det är ett uttryck som innehåller positiva heltalsexponenter till de här baserna som har bokstäver. Så här så har jag x nere i nämnaren, så det är inget polynom, för när jag skriver om det här så kan jag få följande. Jag kan få 4x upphöjt till minus 3 adderat med 4x upphöjt till 3. Och den här exponenten är minus 3, så det här är inte något polynom. Här i b så har jag ingen heltalsexponent, så därför är den inget polynom. Och det här uttrycket kan jag skriva om så här som 2 plus x upphöjt till minus 1. Så där upphöjt till 3. Så här så får jag negativa exponenter, så det där är inte ett polynom. Det här alternativet däremot, det har en positiv heltalsexponent där, en positiv heltalsexponent, så det här är mitt polynom. Så rätt svar är alternativet D. Och likadant här har jag x nere i nämnaren, så det här kan inte heller vara något polynom. Så alternativ D.